Alltså de är ju jättefina, de nya bilarna. Och speciellt F-Form var ju norm att köra. Och utvecklingen har gått framåt något extremt. Ja, jag kan tycka att det är väldigt spännande. Det känns nytt och fräscht faktiskt. Så det var kul att prova på. Ja, den känns riktigt fin. Den känns riktigt bra med bra space inne i hytten och allting. Och klustret var ju kanonfint. Det är enklare instrumenten här, nya digitala. Du ser kanske mer kör- och vilotiderna framför allt. Och så även då med navigeringen här, att du får den inne i instrumentet. Det tror jag blir jättebra. Ja, de är ju väldigt fina på vägen. Och det är en fin bil och lättkörda. Och de, alltså det, jag vet inte vad man ska säga. Det är, vi har ju bilar utav världsklass här i Sverige. Och det märker man ju var man sätter sig i de här bilarna. Det är det bästa. Det är det, så det är.